Jag har börjat med den goda vietnamesiska vårrullen. Jag älskar den här, men jag har börjat med en goda dressing. Jag har lite lime här och jag vill göra mycket bra limejuice. Det är en sörlig smak. Så jag rullar på den bord så jag har mycket ljus. Jag vill ta alla av den ljus från den lime. Och den bästa med den här dressing är att du har en sörlig smak, en söt smak och du också har en salty smak från fisksås. När jag tar en resa till Vietnam, jag älskar alltid äta den här vårrullen. Så nu att jag har den bra limejuice, jag vill också ta in lite socker. Och det är viktigt att du tar in lite socker först och blandera dem med den limejuice så du har ingen lite bitter av socker. Så jag gör det nu. Fisksås är en helt speciellt ingrediens. Det är jättesaltig och det är viktigt att du tar inte så mycket fisksås. Så det är viktigt att du taste allting när du gjort med den fisksås. Så nu jag har en bra bland av fisksås, lite socker och limejuice. Så nu jag måste smaka lite så jag har den bra consistency eller den bra smak. Det är jättesörligt, det är jättesött, men det är också lite saltigt. Så nu jag tar lite vitlök och lite chili till min sås. Jag älskar när det är lite hot. Och jag älskar hot. Så jag tar lite röd chili och jag vill hacka upp jättefin. Och jag vill ta bara lite och sen ta lite vitlök också. I vietnamesiska mat, du måste ha mycket örter eller herbs. Det är riktigt god och jättefresh när du har mycket av bra örter. När jag har en stark dressing som jag har, jag vill ta in lite vatten så det är inte så stark. Och nu min goda dressing eller marinad eller dressing och sås är riktigt färdig. Så jag vill lämna den här och gör min goda grönsaker. Till min grönsaker, jag har lite salladslök, jag har lite morot, jag har cucumber eller gurka. Så jag vill hacka upp min grönsaker och sen vi vill rulla upp den rullar. När du gör jättegod vietnamesiska rullar, jag tycker det är jätteviktigt att ha allting preparerat när du börjat. Allting hackat upp, din dressing eller sås är färdig. Och sen när du är redo, du kan bara göra goda rullar. Allting är just nu färdig. Jag har min grönsaker hackat upp. Jag har min goda sås eller dressing. Och jag också har min lite räkor och örter. Så nu kommer den magisk av den vietnamesiska vårrullen. Jag vill soka min rice paper. Den här är den secret ingredient till min goda vietnamesiska vårrullar. Jag har bra rice paper och jag måste ta den i lite vatten så det är inte torkat. Och när det är redo, jag vill wrap upp alla mina goda grönsaker, mina örter, mina räkor och allting vill bli god. Det är lite speciellt så titta här hur man kan göra den. Du har en blött rice paper och nu jag tar in bra ärtor eller örter. Så jag tar lite koriander, jag tar lite mynta, jag tar lite basilico, men den här är Thai basilico. Så det är en riktigt god basil. Så ta den här också och jag tycker det är jättefint när du tar lite ärtor eller örter över den rull så du ser dem när du rullar upp den lite rull. Så nu kommer den magiska vietnamesiska vårrullen. Jag älskar den här receptet. Det är så jätteenkelt, jättefresh och det är också hälsosam mat. Så jag vill servera upp min goda rulle med den dressing och allting vill bli serverat upp och färdig. Jag tycker den lite tips till den goda vårrullen att du måste ha allting jättetajt när du rullar upp den. Och sen ingenting kommer ut.
Nu kommer tid att smaka den. Mm. Mm. För mig... ursäkta. För mig, det är den bästa fresh smak med den jättegod sött, solik och silik och saltig smak. Jag är jättenöjd med den här receptet. Det är jättelätt att göra och det smakar så jättegod. Men nu det är dags för min goda lime, kokosmjölk och citrongräskyckling.